Då tar vi en interpellation till innan vi tar lunch, och det är interpellation nummer 5. Hur säkerställer Region Östergötland att könsstympade kvinnor och flickor får tillräcklig vård och bemöts på rätt sätt? Beslutar fullmäktige att interpellationen får ställas? Bra. Då lämnar jag ordet till Maria Almesåker, Moderaterna, för anförande. Varsågod Maria. Ordförande och ledamöter, tack så mycket och tack så mycket för svaret. Och jag är jättelättad att höra att detta redan har diskuterats på HSN redan under detta år. Jag är jätteglad att det finns ett vårdprocessprogram, och det kände jag också till. Men min fråga handlar även om bemötande. För många av de här kvinnorna som är könsstympade, de vill inte söka vård för det. För de tycker att det är rätt. Det är kvinnans lott i livet att lida på det här sättet. Och om man inte når fram till de kvinnorna finns det också en stor risk att de utsätter sina egna döttrar för könsstympning. Så min fråga handlar om bemötande, så det hade jag önskat lite mer av. Men tack så mycket för svaret. Tack, då går ordet till Madeleine Pavlidis, Liberalerna. Ska vi släppa in den som ska svara på motionen först kanske? Vill du komma först? Ja, vi tar Kerstin Sjöberg, Centerpartiet, för anförande. Varsågod Kerstin. Oj, kära tid. Ja, det gick bra. Ja, varsågod Kerstin. Så kan det gå. Ja, då vill jag börja med Maria och tacka för en mycket bra interpellation och en viktig fråga. Nu ser jag, där står jag. Och just det här med handlingsprogrammet då fick jag anledning att titta på. Jag har det faktiskt här och jag har också läst igenom det. Det är ju en del av det som du frågar nu med bemötande. Det tar man ju upp också i det här vårdprocessprogrammet, att man måste tänka på att de här flickorna och kvinnorna kan befinna sig i en sån situation, i en sån familjesituation där man inte kanske själv är medveten om, eller man kanske inte tycker att det är något fel, så att säga. Det slås ju fast tydligt att det är ju olagligt och ett brott och ett övergrepp i det här programmet. Och det som också är bra här är att det ger mycket stöd till personalen i just i bemötande frågor och hur man ska gå vidare och också hur man ska informera. Och jag tog också och tog fram och kika lite på den här informationen som vänder sig till befolkningen eller ja, utsatta eller i riskgrupp då, om jag säger så. Men jag vill också lyfta det här att det var ju faktiskt redan 2015 som koalitionen då, samma koalition som nu, gav det här uppdraget att ta fram just det här handlingsplanen. Och att vi nu då i den aktuella verksamhetsplanen i HSN också förtydligar en ansvarig funktion, för att vi tycker verkligen att det här är angeläget och viktigt. Om det är tillräckligt implementerat så har vi i alla fall fått återkoppling från till exempel ungdomsmottagningen, att man tycker att det här vårdprocessprogrammet ändå ger ett bra stöd, att de känner sig trygga i hur de ska bemöta och behandla de här unga kvinnorna. Och sen så tänkte jag också, för jag funderar, hur många kan det röra sig om? Du nämnde ju en siffra på, tror jag det var 38 000, och det gällde ju hela nationen då, men om vi tänker oss att Östergötland är kanske ungefär 5%, om det skulle vara lika förekommande här som i genomsnittet, så skulle det kunna handla om kanske 1900 personer i landet som har blivit utsatta för det här. Och då när jag tittar på eller efterfrågar hur många som har registrerats i våra system, så rör det sig ungefär om 15-20 stycken årligen. Så att säkert så är det ett stort mörkertal i det här området som, ja, som vi nu tack vare din interpellation också faktiskt lyfter och gör mera känt att det är ett stort bekymmer. Tack.
Replik begärd, Maria Almasåker. Varsågod, Maria. Det var bra att du förtydligar kring bemötandet i vårdprocessprogrammet, för det jag har inte läst det, så det visste jag inte. Men jag har pratat med några läkare och de känner inte stöd från regionen i de här frågorna. Och de jobbar ändå i sådana ställen där man träffar på de här kvinnorna väldigt ofta. Och då tänker jag att de läkarna, sköterskorna som träffar på den här typen av människor, alltså könsstympade kvinnor, på andra ställen, hur skulle de då ha rätt bemötande till de här kvinnorna? Så jag tycker det är jättebra att vi fortsätter att belysa den här frågan. Och så vill jag bara säga att siffrorna är ju från 2015, så förmodligen är det betydligt fler idag. Tack så mycket. Tack. Genmäler Kerstin. Ja, det kan ju vara. Alltså siffrorna får vi verkligen ta med en nypa salt. Men det som är viktigt här är också att tänka förebyggande. Att vi har identifierat de här riskgrupperna. Att man har noggrant beskrivit i den här vårdprocessprogrammet hur man ska informera. Ja, men om det till exempel finns om en mamma har blivit utsatt för det här själv, hur noga man ska informera så att inte dens dotter också råkar ut för samma sak. Och hur tydligt det är att det är helt olagligt och att föräldrar alltid är ansvariga, vare sig det sker utomlands eller så. Så att det är viktigt att fortsätta och ge stöd till vår personal, för att det tror jag att alla vi här inne känner att det här är väldigt tungt att tänka på, att det överhuvudtaget finns de som har råkat ut för det här och fortfarande gör det. Så att all respekt också till vår personal att ha ett bra bemötande. Tack. Då var det replikskiftet avslutat och då går ordet till Madeleine Pavlidis, Liberalerna, för anförande. Varsågod, Madeleine. Tack. Presidie, ledamöte och åhörare. Jag vill börja med att jag ramlade nyss så att jag slog mig lite, så jag är lite darrig, men jag ska försöka. Om jag tappar tråden så vet ni varför. Vi måste våga se. Länsstyrelsen i Östergötland har utarbetat ett vägledande material just angående könsstympning av flickor och kvinnor. Och det är en rapport som heter Våga se. Det är en vägledning för stöd, vård, skydd av flickor och kvinnor som är eller riskerar att bli könsstympade. Jag vill även säga först, tusen tack Maria för att du ställde den här interpellationen. Jag sa att jag är lite så här nu. Varför är det så viktigt att vi tar upp det här med könsstympning inom hälso- och sjukvården? Inte nog med att det är ett fruktansvärt ingrepp som dessa flickor utsätts för. Det blir också bestående komplikationer. Nu ska jag prata i klartext. Några av komplikationerna är att det är väldigt svårt för flickorna att kissa. Och när de går på toaletten så tar det väldigt lång tid. Och då kan det vara så att när de inte är hemma, de är i skolan eller någon annanstans, så dricker de inte så mycket vatten. Just för att slippa att gå och kissa. Och då så får de ont i huvudet och det påverkar studieresultat och så vidare. Sen när de har mens så stannar mensblodet. Det rinner inte ut så fort, utan det blir koagler. Så de får välja smärtor och det gör väldigt ont. Så det här är ju verkligen en grupp som vi måste ta hand om. Det finns i den här rapporten från Länsstyrelsen, så finns det konkreta tips för förebyggande arbete mot könsstympning. Om man ska börja med att få en allmän information om hur kroppen ser ut för dessa flickor och kvinnor. För de har ingen annan verklighet, utan de är ju könsstympade och ser inte ut som vi. Och då, eller som vi som inte är könsstympade. Och det har varit utbildningstillfällen inom vården, bland annat inom primärvården. Och då har man små lerfigurer. Det ser ut som en vagina. Hur ser det ut? Hur ser en normal vagina ut? Hur ser den ut när man är
könsstympad lite mindre och lite mer och så vidare. Då kan man få se hur det ser ut och då kan man förklara för dessa flickor. Och för personalen. Sen när man kommer på rutinmässiga patientsamtal, exempelvis vid MVC, BVC, gynmottagning och även inom vårdcentralen. Då så ska man fråga om de har blivit könsstympade. Och det går ju liksom inte lätt att bara slänga ut en fråga så där, utan det är just bemötande som vi pratar om. Och de måste känna ett förtroende, de måste få en tillit till vårdpersonalen. Så man måste bygga upp den här. Om man har en flicka som kommer regelbundet till en viss instans så måste man skapa den här tilliten för att kunna ställa den här väldigt känsliga frågan. Man måste även informera om lagen att det är förbjudet i Sverige att stympa, precis som Kerstin tog upp. Och man kan även stödja föräldrarna från släktingar om de ska åka utomlands. Och de vet att det kan vara någon som vill påverka dem så att barnen blir könsstympade. Så kan de få ett intyg som de kan ta med sig. Så har de något som de kan visa att det är farligt. Vi får inte göra det här för vi kan hamna i fängelse. Då har de ett litet stöd med sig. Och när det kommer en familj så ska man fråga om det kanske finns en till. Om det finns en syster i familjen som inte är könsstympad. Så att man då kan försöka hjälpa och stötta så att den flickan inte blir könsstympad. Om det är en flicka som kommer eller en yngre kvinna som kommer till vårdcentralen och hon väl börjar öppna sig, då måste hon kunna vara trygg med att ingen anhörig ska kunna gå in på hennes journal via mina vårdkontakter. Så då finns det ett särskilt, vad heter nu, tappade ordet, men ett särskilt sökord. Och där kan man skriva och då kan inte någon anhörig läsa det här hemma. Det finns även information till personal inom förskola och skola, till socialtjänsten, polis och åklagare. Och jag rekommenderar alla att läsa den här rapporten. Vi måste våga se och vi måste våga handla. Och då är ett råd från mig till verksamheterna att när det kommer ny personal som ska inskolas, så ofta finns det en checklista man ska gå igenom, att man kan HLR, att man vet hur man ska göra olika situationer. Där kan man lägga till, vad ska jag göra när jag träffar en kvinna som eventuellt är könsstympad? Tack så mycket. Tack, och då har Kerstin Sjöberg begärt replik. Varsågod Kerstin. Ja, du har så rätt, Madeleine. Jag tänkte bara på det här med Länsstyrelsen i Östergötland har ju en väldigt stor kunskap och även ett nationellt uppdrag att jobba med de här frågorna. Och det är i samarbete med Länsstyrelsen som också det här programmet har tagits fram. Så att precis de här råden som du säger står med så föredömligt och tydligt här till alla som stöd. Och det är ju då stödet till våra som arbetar och träffar på eller kan träffa på. Och sen har vi också den här informationen då till den det berör eller till någon som kanske har någon i sin närhet som är väldigt tydlig. Och jag tänkte också på det här med psykiska besvär är ju också någonting som vi måste som känna till att det naturligtvis är en stor del av de komplikationer eller påverkan som kan följa med. Och död står också uppräknat här. Så att jag tycker det är väldigt tydlig och bra information. Och jag tycker att vi ska vara glada att vi har så bra kunskap så nära i Länsstyrelsen i Östergötland. Och så vill jag också lägga till att BVC har också stöd att ta här i sina, när man träffar de små nyfödda och de små barnen, hur man närmar sig och informerar och undersöker och så. Tack! Tack! Då har jag ingen ytterligare på talarlistan. Kan vi notera att den här interpellationen är ställd och besvarad? Då är klockan 12:28 och vi närmar oss lunch. Och trots mina ihärdiga uppmaningar så har vi ju inte hunnit igenom alla interpellationer.
Men vi är kreativa här på presidiet, så vi löser naturligtvis det här ändå. Vi har beslutat oss för att skjuta ett av utbildningspassarna som vi hade tänkt ha eftermiddag till ett senare tillfälle. Men det innebär att fortfarande att när vi har haft de två informationerna under eftermiddagen så fortsätter vi med interpellationsdebatt och valärenden och annat. Så att säkerställa att de tjänstgörande ledamöterna är närvarande. Nu är klockan 12.30. Vi återsamlas 13.45. Och då börjar vi med utdelning av etikpriset. Det innebär att klockan 13.45 sitter ni på plats i era bänkar. Sammanträdet ajourneras för lunch.